3, 4, 5, 6. Jo, nej, men vi, nu står vi utanför Allstars träningscenter där The Mauler, Alexander, har sin hemmaklubb. Jens och Alex, alltså Mauler, har ju ett gammalt bett. Missar du den här? Då är du skyldig med en stalandämpare. Men lägg den här. Då kör vi 3 ronder i buren. Är du på? Vi kör. Och han fällde hjorten. Ja. Och jag är här för att hedra mitt bett. Exakt. Det är väl enkelt så. Mauler ska gå titelfight i Vegas om ett par veckor, 3 veckor. Och vi känner ju bara att det finns ju inte ett bättre tillfälle. Eller jag känner det i alla fall. Du är ju livrädd säkert, men... Ja, vi går ner och hälsar på. Tjena Alex! Hur är läget? Det är lugnt. Kul att se dig. Bra. Läget. Det är bra, fan. Det är bra. Ja, det är lugnt. Ja, UFC på 3 sekunder. Och sånt där, va? Hur går träningen? Bra. Om man säger att du ska vara i toppform då till fighten, den stora fighten. Hur hårt slår du nu? Nu slår jag stenhårt alltså. Nej, så det handlar om snabbhet och precision. Och precision och snabbhet slår ju ofta styrka. Och liksom, om du möter en stark person så vill du gärna vara snabb och ha en bra precision. Så. Ni har ju ett bett. Vi var ute och jagade ihop för ett tag sedan. Just det, din jävla! Då kör vi. Fast i blicken, lös i magen. Jag har aldrig varit i bättre form, jag har aldrig varit så taggad. Så nu får du fan byta om så får vi köra. Ja, men det blir bra, jag är taggad. Ja, bra. Jag går och förbereder lite grejer. Ja. Men du, nu för kamerorna så vi får till det här som en snygg fight ändå. Att det ändå ser ut som att... Nej, men snyggt och snyggt. Alltså, vi gör det på riktigt. Här på Allstars, vi håller inte på att göra någonting på låtsas. Utan det är full fight alltså. Jag trodde det var på riktigt sparring. Det var det vi bettade om. Nu kör vi. Nu får du byta om. Jag är redo. Alltså, på riktigt, målet verkar inte tro att det här är alltså, en låtsas show fight. Nej. Han kommer slå sönder mig, fattar inte det. Men det är väl det som är det roliga. Ja, men han kommer skicka mig till sjukan. Ja. Man får inte slå dig på bollarna. Han får inte slå dig i ögonen. Tänker jag. Det är ju för regler. Fan, slå tillbaks. Tänk på något som du blir arg av. Har du sett hans armar? Ja, men du får alltså, han har räckvidd. Jag når hans armbåge om vi håller så här. Det blir kul det här, gubben. Nej, det blir inte. Jo, det blir skitkul. Fan, det där. Hörru, jag sprang på det på riktigt. Han blev fan livrädd. Alltså. Han såg helt bajsnödig. Ja, nej, jag har aldrig sett en sån människa så rädd och så liten förut. Du vet väl om att jag skämtar med dig? Nej, lägg av. Det är klart som fan vi ska fighta. Alltså. Jag har en viktig fight framför mig och jag slår inte polaren. Så. Nej, det kan vara lätt. Sjukt tur. Jag trodde verkligen att jag skulle åka härifrån. Det är ett gipspaket liksom. När åker du dit? Nästa lördag. Åh fan. Och vad gör ni då? Alltså, bor man hos UFC eller hur funkar det liksom? Nej, vi hyr faktiskt en kåk. Okay. Jag och sen är det Iller. Och sen hela vårt team. Ja. Iller ska ju dit och fightas också. Ja. Det är fan stort. Mm. Så 2 veckor innan fight så är vi där. Och mestadels, den hårda träningen är klar då. Det är ingen sparring och sånt. Utan du bara underhåller konditionen. Mm. Kroppen får hämta sig lite. Och... lägger mycket fokus på invägningen. Mm. Hur mycket media har du där borta? Jag har någon dag, 2 dagar, hela dagar med media. Presskonferensen också, invägning? Och... de grejerna och sen är även mycket annan media också. Det är mycket amerikansk media som vill ha sitt. Och... peppar upp inför presskonferensen just nu, så här trash talk. Ja, men jag är inte... Nej, men jag är inte så mycket för trash talk. Jag har aldrig varit det. Jag är bara mig själv egentligen. Och trash talkar han mig, och trash talkar honom. Mm. Jag kommer aldrig liksom, skulle hålla på att sitta där och köra en Conor McGregor på honom, då kommer folk skratta åt mig. Då kommer, vad är det här för jävla tönt? Liksom. Och se igenom mig på en gång. Så att det gäller ju vara, jag försöker vara så autentisk som möjligt om mig själv. Jag försöker inte spela något jag inte är egentligen. Nej, men taktiken är ju, den är ju rätt, vi vet vem vi möter. Jag har mött han förut och vi har kollat på hans fighter och så. Men samtidigt, jag låser inte mig för mycket på vad han ska mot mig, utan mer, vad ska jag göra mot honom? Min kondition är på topp och man vill bara ha allting på plats egentligen. Skit i det. Ska ni inte gå på TV istället och se om vi fightas?
Det alltså, det vore så fett. Ni har ett par plåtar över. Så. Har du det? Ja, ja. Du skämtar? Nej. Va? Så de kan ni ta och så får ni åka på. Men på ett villkor, jag måste höra er skrika högt. Ni är verkligen in och fightas. Alltså, vi kommer vara dina starkaste och största supportrar ever. Jag lovar. Fan vad roligt. Nej, shit, vad bra. Ja. Hur ska vi klä oss då liksom? Ska vi bara ha på oss, har du någon sån här sköna rockar som du går in i typ eller? Nej, alltså, kan man ha likadana som dig? Det kan du ha, det finns sådana schyssta demaler t-shirtarna kan ta. Får du välja kläder själv när du går in? Nej, jag har ju, vi har uniformer vi tävlar i som UFC har tagit fram då. Så att, okay. Det kommer vara lite blågult, det är det vänner, ni behöver på er, blågult. Får du välja musik också som spelas när du går in och sådär, eller hur funkar sånt? Ja, det får jag. Ja. Men det kommer jag inte se nu här i kameran, utan det är hemligt. Det får ni se på plats. Och vi ska dit! Ah, jag är så peppad. Jag har varit peppad sen du fick den här fighten. Don't leave me hanging. Nej, det är klart. Det kör vi. Fan vad roligt. Ja. Vi ses där. Härligt. Titelfight. Ja. Alltså, jag är så glad att titeln stryker av. Fan vad roligt. Det är helt sjukt. Ja. Men då ses vi i Vegas. Ja, det gör vi. Då ska vi bara lösa vår resa dit och sådär. Men det löser vi. Mm. Grymt. Så jag har sett fram emot det så länge och bara ser den på TV och nu får vi åka dit. Ja, det blir fan grymt. Men det är ju ingen billig historia. Nej, hur gör vi det här? Vi löser det. Jag löser det. Låter bra. Tack för idag. Tack själv, gubben. Jag är ingen sellout. Jag gör inte vad som helst för pengarna. Clear allting med mig innan. Vi löser det. Ha det gött. Tja. Så här, vi ska göra en ny YouTube-kanal, jag och Jens Byggmark. I vårt nätverk av intressanta människor så reser vi runt och hälsar på dem. Och så filmar vi det. Vi var ju och pratade med Mauro precis och han bjöd dit oss. Alltså vi fick plåtar till fighten. Ja, men vi vill ha in er som huvudsponsor till den här episoden. Så det funkar väl om vi liksom äger Byggmark? Ja, men det är klart att ni äger honom. Tack som fan. Ja, hej då.